för att ni kommer. Let's go! Sådär va? Nej, han är nykter. Därför. Han är alltid så tajt. Vi kör något som alla kan nu, tänkte vi. Yes. Den sjukaste låten. Vilken? Trassla inte in dig nu, Nisse. För sent. Klassiker, klassiker. Tack. Nu kommer en till klassiker. Är det någon som sitter på syrgas där ute, så är det välkommet. Det är mest klassiker faktiskt. En klassiker till en annan klassiker.
Till en klassiker, till en det klassiker. Vi spelar bara klassiker och hits här ikväll. Aha, enjoy. Ja, hallå. Vi har precis kört tre låtar med dem. Whatever, dude. Fuck off. Mats Frick, fuck off. Nu kör vi. Sakta va? Han dör svettdöden där bak. Jiha! Ska vi spela en popsång? Orkar du Tove? Ja, jag orkar. Jag kör då. Annars slutar jag. Jag sitter här helt på mig själv. Jag vet inte.
Tobbe, tack. Okej, den här låten kommer ingen ihåg. Jag har slutat med det. Vad var Ola köpte? Nu tror jag att den kommer ingen ihåg. Nu tror jag att det är herr Lars Anderssons favorit musiksång. Vad fan är det? Ja, men det är den där i näsa. Ja. Ah. Cocaine. Nej. Nej, det var fel. Ja, ah, näsblod. Nej, vi får ställa in när Nissa svalt bort pläkten. Run DMC-låten. Nu kommer det en klassiker.
Nu kommer en klassiker på klassiker på klassiker. Det här är en klassiker då. Det här är en klassiker. Det är nu man bara står på scen och surfar. För det är så jävla gött att vara här i Hulsen. Cheers! Helt ny låt. Ingen har en aning. Fan, Run DMC, tänkte jag. Jag kommer ihåg hela kvällen. Emil, jag kommer ihåg för sådär 28 år sedan eller något sånt där. När Mats gjorde sånt så sa alltid Fredrik såhär: Mats, håll inte du käften så slår jag in här. Jag börjar det här, va? Ja, det gör det. Det är gräddarna av oset, så kan man säga. Alltså, hur länge har vi spelat nu? Hej Johanna och Johanna. Jag tänkte att det var två Johanna bredvid. Det är bara dubbel här. Vi hade dubbla Eddies förut. Vi har dubbla Emils. Två Eddies, två Emils, två Johannas. Nu kör vi. Men det räcker med en Mats. Nej. Det är off. Ja, det här är en gammal bete. Har ni lika kul som vi? Nej. Tobbe är den bästa mellanpraten på världen. Oh, kör då. Okej.
Ska vi spela en sån här Bad Religion-sång nu? Ja, det är. Vi kan ingen Run DMC. Nästa är bra, Mats. Dubbel Johannes bara strippar upp. Älskar det. Okej, det här är en klassiker, va? Det här är en klassiker. Orkar ni en klassiker till? För det är den sista vi kan bjuda på. Den här låten är helt sjuk. Den här låten är helt sjuk. Den här... Den handlar om sill och nubbe och grejer. Nu kör vi. Ja, herre Jesus. Ja, du har varit med och gjort lite tratt ibland. Vem fan är det? Vem fan är det? Jag känner igen. Jo, men han har umgåtts med oss förut. Ska vi köra den här fantastiska musiksången nu då? Okej, upp till dans, ungdomar. Oh,
Tack så mycket. Jag orkar inte trassla mig ur här bak. Med risk för att min fru lämnar mig då. Hon har nämligen aldrig sett mig naken. Förlåt älskling. Han är den sjukaste ramsen jag någonsin hört i mitt liv. Ska vi spela en rock'n'roll låt? Ja, det var också en klassiker kan man säga. Ska vi ta det här i mål nu då? Okej, nu kommer den klassiker. Är ni redo? Dessutom vi från Ulfsfred. Cheers. This is the end. Beautiful friend. This is the end. My only friend. The end. It hurts to set you free, but you'll never follow me. The end of laughter and soft lies. The end of lies we try to die. This is